Hej! Nu ska Esmeralda här köpa en morganhöst. Och den ska heta Midnight Magic. Okej, ska du köpa? Ska du köpa? Ja. Men Skyblaze. Det blir fint. Skyblaze. Skyblaze blir fint. Jag tar det. Okej, jag sa Hot Magic. Ja. Okej? Ett. Alltså jag kommer undra nu. Nej, men vi kör. 1, 2. Vänta, jag måste bara säga.